Spacepad-projektet startar ju mot bakgrunden att det finns problem med någonting som kallas mensfattigdom, vilket betyder att kvinnor eller flickor i fertil ålder inte har tillgång till adekvata mensskydd. Det kan även vara att man saknar kunskap eller att man saknar tillgång till vatten och sanitet. Men vi tog fasta på det här med bristen på adekvata mensskydd. Ett mensskydd som är återanvändningsbart och därmed ekonomiskt överkomligt. Man kan se den lite som en textil menskopp som man har utanför kroppen istället för inuti. Så att den håller vätska, läcker inte ut och är lätt att skölja ur och torkar väldigt snabbt. Nu har vi för några veckor sedan kommit hem från Kenya där vi har satt igång ett användartest med 10 kvinnor från lite olika levnadsmiljöer som ska pröva Spacepad under ungefär 2 månader. Vi har ju hållit på en 3-4 år från en ganska en visionär idéprototyp utan de här funktionerna som jag pratade om innan. Så det är ju en milstolpe att vi kan testa den. Som forskare är vi ju intresserade av att ta reda på om Spacepad kan stärka kvinnors hälsa i den här bemärkelsen. Och kan Spacepad fylla det gapet som vi tyckte att vi kunde identifiera på produktsidan? I och med det här Kenya-projektet så har vi också kunnat se hur den faktiskt kan produceras på ett rationellt sätt. Det är ett helt nytt sätt att tillverka textil. Så vi får titta på mycket olika metoder. Så att i och med det så kan vi också diskutera med tillverkare för att kunna göra ännu större serier och så småningom komma ner på massproduktion och dra ner kostnaderna då.